Per Nordström i vinnarcirkeln. Han har vunnit kvällens första race med Ivory Am. Ola Samuelssons lopp, och det är såklart Ola som delar ut pris till Per. Trevligt, va? Mycket trevligt, det tackar vi för. Grattis. Tack så mycket. Ivory Am, hur länge har du haft henne? Jag har haft henne några månader och kom i väldigt fin författning från Loga. Men sen lyckas hon dra sönder ett korsband i hagen. Så att, vi har haft henne lite konvalescent ett tag, men smyget igången och nu var hon mogen för start. Det känns som en häst i träning, som att den här vinner jag med när den kommer ut. Ja, hon hade tränat på ett väldigt fint sätt utan att vi hade bottnade på något vis och så. Men vi har varit rädda om det här baknät och sakta stegat träningen. Och det har flyttat på jättefint nu, så nu hoppas vi att vi ska få mycket trevligt med den här damen framöver. Och i kväll är du helnöjd med henne? Absolut, kunde inte sluta på bättre sätt, och det fanns lite kräm kvar också. Du har sommarbriset på V86 ikväll i British Crown-loppet där. Det ser lite lurigt ut på förhand från det läget. Ja, men vi har ju vinklad vinge här på Jäger, så att vi har ju lite fördelar utifrån. Men det är klart, det är tufft och det kostar att trycka på där också. Men jag vill ändå prova, för hon är så pass startsnabb, hon är travsäker också. Det. Så det gäller att skaffa sig en bra position där, så får vi se lite var vi hamnar. Får se så småningom. Grattis till dig så länge, Per. Tack så hemskt mycket. Per Nordström, som tillsammans med Ivory Am vinner kvällens första lopp. Ola Samuelssons lopp. Jo, tack. Det var trevligt. Tycker jag. Lite snyggare färger åt han på täcket. Vad säger du om vinnaren här då? Ja, men fin hästen. Det såg vi på Luddes auktion redan. Det såg bra ut redan som ettåring. Så att det är väl värd att vänta på. Du har ju ett gäng som ska starta ikväll också. Bland annat Bellissimo Face i just British Crown-loppet. Och så var Emily också ute, tror jag, lite senare. Hur känns de? Ja, men de känns bra. Det är väl för de som letar lite kantbollar. De är bra i ordning bägge två. Så att, framförallt Emily tycker jag är sträckvärd. Mm. Spännande. Vi får se. Lycka till ikväll. Mm, tack. Ola Samuelsson, som hade sitt eget lopp här. Och det vinner alltså Per Nordström med Ivory Am.